nas spojrzy. Co, to zaraz będzie go. Ja, han gjorde det klassiska, han landar hjulen lite, lite fel och sen börjar han ratta. Vi har en 5 sekunder kvar. Ja. Han trycker sig fram till ledning Göran före Taran. Släpper taket här Gunnar. Ja, jag ska inte säga för mycket, men lite grann släpper han. Ja, kommer att gå bra med Tompa här nu. Långt det första passering. Göra här va. Den går på 1.00.87. 1.00.87. Har han ungefär 1500 delar bakom för att ta ungefär. Så har han landsman Larsson, Johan Larsson med sin sida, i sin sträng tjänstvar.
stor glädje här nere är det. Och de tackar flickorna här, och då kommer champisen fram också ifrån Kopparbergs sidor här givetvis, som de får dricka här. Det är det som används sin skumpa på det här stället, och annat ska det inte vara. Ja grabbar, hur är det? Ja, här är de igång. Ulrik, hur går det? Ulrik Lindemann, nu är han på gång igen. Han ger en stor applåd, nu ska vi ta nationalsången. Ladies and gentlemen, the national anthem of Poland. Pierwsze Polska, mięczny lila, tyrem ojcu dziemu. Kona mokka, pryszmok zwyna, szabla odpis w rymu. Marsz, marsz, Dabrowski, ziemi wolski do Polski, za tuli przeszwodem, zlażam dzic narodem. Marsz, marsz, Dabrowski, ziemi wolski do Polski, za tuli przeszwodem, zlażam dzic narodem. Jedna plåder, Kryskov, Skorowski, Polen! Simus Majer, Tyskland och Ulrik Lindemann, Tyskland. And Ulrik is also very popular driver. Ulrik Lindemann. On the second place with his Skoda Fabia from Germany, Clemens Meyer. I think it's lots of German people here also. It's nice. It's also the winner of the B final. Clemens Meyer. And the winner in Super 1600. Ooh. And the winner in the Super 1600 from Poland with his Polo, Krzysztof Skorowski. Krzysztof Skorowski. And of course, ladies and gentlemen, we rise up for the national anthem of Poland. Thank you.
Krzysztof Skorupski, Clemens Meyer, Ulrich Lindemann and the rest.